Hon är chef för arbetslivssektionen. Det finns ju ett stort behov av lärare och skolorna har jobbat, tror jag, väldigt hårt nu med att rekrytera. Det som tror jag har varit utmärkande just den här hösten, det har ju varit att vi har en situation där vi dels har vi stora vi har pensionsavgångar, många som går i pension lämnar yrket. Vi har ökande elevkullar och samtidigt så har vi en legitimationsreform som har trätt i kraft. Och när alla